Du ska göra något igen. Stina vill göra. Det står ingenting. Sanning eller konsekvens? Nej! Men de bara det är ju inte så här verkmedel eller någonting. Jag tror De kan man dricka med, eller de kan man äta med. Det är halsbete. jag har i och för sig ingen alkohol och dricka ändå. Så får man inte göra. Jo, det var det vi. Nej. Nej! Jag gör det. Kissa i kors med henne. Hur kan man få till strålen? Bajsas! Bajsa på Isabellas huvud! Baja i Bellas anus. Nej, tjejer, nej! Hej, gå längre Anna! Jag går och kommer aldrig vet vad. Nej men ärligt nu. Kan jag beställa någonting Stina ska jag? Jag kan göra en springare där. Jag känner att jag Gör 10 armhävningar. Men 10 armhävningar. 5 Stina räcker 5. vi kör i skottkärran med hopp.